Så vi är på samma ställe som när det avslutades och vi fortsätter. Okej. Ut. Så, där. Ja, det var där vi var. Då är det här. Det måste vara någon kod jag missat. Ingenting där. Ingenting där. Vänta, är det inte där jag är nu? Jag tänkte. Kul. No hope. Undrar om det finns någonting om jag går ut. Men gud, vad så fler dörr. Okej. Så, ja, okej. Där hänger du, ja. Hänger. Måste ej, fan. Okej, jag ser inte ett piss. Okej. Jag måste in. Tjena. Lalalala. Det måste finnas något annat här. Poke. Fast det verkar ju som att jag har missat någonting. Frågan är bara vad det ska vara. Vad är det jag har missat? Jag måste ha missat någonting. Hur ska jag veta vad koden är? Hur fan ska jag kunna veta det? Men tillbaks. Okej, då går vi upp igen. I det första rummet. Då måste jag ha missat någonting. En bibelgrej. Okej. Finns ju ingenting här direkt. Usch, det där ljudet skrämmer skiten över hela tiden. Det måste ju gå att gå in här typ. Vad sur jag blir. Men gud, det är ju en tändare. Det såg jag nu. Då kan vi ju gå in i det där lilla hålet där. Okej, nästa gång ska vi inte använda tändaren. I taste your soul. It is a beacon of light in a time of such darkness. Fan. Roses suggest now I spent eternity in engineering. My name is Xavier. In reference to my word. Oh my fucking god. Okej. Jag måste alltså hitta någonting
som kan göra så jag kan få upp de där skruvarna. Frågan är bara vad fan vi kan ha något sånt. Men det finns ju ingenting annat. Vi har liksom varit i alla rummen och det finns ju liksom ingenting att gå till. Här har vi varit ett antal par gånger och det finns ingenting. Och det där rummet igen. Där finns det inte heller något annat än ett par blodiga män. Ja, jo, mysigt. Ingenting där heller. Gå in där. Där fanns det inte heller något. Då går vi in. Åh, vänta. Nej. Där finns det inte heller något. Så alltså just nu börjar jag nästan ge upp. För jag vet verkligen inte vad fan jag ska hitta. För det finns verkligen ingenting. Fast när man tänker efter så man ska ju liksom inte ge upp. Men jag känner att det är ganska meningslöst det här. Alltså. Ja, det här är ganska meningslöst. Jag kommer ingenstans. Jag har varit överallt och alltså det går bara inte. Det finns ingenting. Så jag rekommenderar inte det här spelet. Det var lite creepy men jag rekommenderar det inte. Nej.